Jag heter Jeffrey Ige. Jag har en lätt utvecklingsstörning. Min diagnos är lätt utvecklingsstörning med drag av autism. Och den innebär att det tar lång tid för mig att lära mig saker. När jag ska lära mig nya grejer till exempel så behöver jag lite extra tid mot en annan person helt enkelt. Som gör att det går långsamt och jag måste lägga mer energi på det. Så då blir det jobbigt helt enkelt. Vad mitt idrottande ger mig som person, det är framförallt att jag får utmana mig själv på ett väldigt bra sätt. Och utmana mig som människa. Se vad jag klarar och vad jag inte klarar och sånt där. Och det ger mig väldigt mycket som sagt då. Positiva grejer. Men som sagt, jag blir mer självständig, jag vågar ta för mig av livet, jag blir som sagt en starkare människa, jag kan möta människor på ett annat sätt som jag troligtvis inte hade kunnat göra om jag inte hade haft idrotten. Ja, men just att jag som mitt internationella tävlande till exempel, jag får åka och träffa människor från andra länder och jag får lära mig. Liksom jag får prata med dem och se hur de ser på livet och sen kan jag jämföra liksom med mitt eget liv och liksom att jag klarar av väldigt mycket och att jag kan göra saker som jag inte trodde jag kunde. Det är ju idrotten som har gjort att jag har kommit så här långt som jag har gjort, att jag överhuvudtaget pratar med människor, att jag vågar närma mig människor på ett bra sätt och att jag inte känner någon, alltså rädsla kan man känna för såna här saker, men man vågar ändå ta steget trots att man känner den här rädslan, så vågar man närma sig människor liksom. Ja, om jag inte hade haft idrotten så lite som förut, att jag då hade jag nog troligtvis varit så hade jag troligtvis varit en mycket mer tillbakadragen människa än vad jag är, och jag hade nog snarare suttit inne på mitt rum, för att jag hade inte kunnat ta kontakt med folk liksom på det sättet. Och det hade inte varit så himla roligt att leva på det sättet. För att jag, som sagt, jag har haft väldigt mycket problem att kunna närma mig folk och kunna våga säga vad jag tycker och känner, och genom idrotten så har jag ju verkligen lärt mig göra det. Jag kan inte tänka mig mitt liv utan idrott. Det är helt jag kan inte föreställa mig ett liv utan idrott faktiskt. Det liksom jag har hållit på med det sedan jag var liten och det har inte. Jag blir bara mer och mer inspirerad av det ju mer jag håller på med det. Liksom. Så det är så jätteroligt. Jag älskar verkligen att hålla på med det. Det föder bara mer och mer. Liksom. Det gör ju att jag vågar vågar ta kontakt med arbetskompisar. Jag blir mer självständig. Jag kan göra saker på egen hand utan att kanske att någon annan behöver säga till mig vad jag ska göra, utan jag kommer på det själv. Liksom. I mitt idrottande, i min klubb som jag tävlar med, känner jag ju liksom mer och mer att jag känner mig som en i gänget. Och jag är inte mindre värd, utan jag är verkligen jätteduktig kulstötare och jag vågar stå för det. Liksom. Och alla mina träningskompisar respekterar mig och alla i klubben är så glada för min skull att det går framåt för mig. Så det är verkligen jätteroligt. Det betyder otroligt mycket. Det ger jättemycket självkänsla och självsäkerhet. Och jag vet att jag är värd det här och att jag kan det här. Liksom. Så det betyder nog fruktansvärt mycket för mig. Alltså. Jag känner ju att det finns ju fortfarande jättemycket för mig att jobba på. Och det är ju verkligen en sporre liksom, att fortsätta att utvecklas, både på idrottsplanen och även utanför. Liksom. För mig betyder elitidrottsskolan att jag kan vara en bättre elitidrottare. Jag kan till exempel, jag fick lära mig att använda en Dauer Linda idag.
och knyta den på ett rätt sätt och dra åt den på ett rätt sätt. Ifall jag skulle stuka min fot till exempel, som händer lite då och då, så är det bra att kunna behandla sig själv och kunna återhämta sig fortare.